Hörru, vad säger du om Isaks mål? Ja, den var sjuk. Isak är klass. Sveriges bästa spelare. Isaks mål var gudomligt. Jävla stjärnan. Att han spelar i Real Sociedad fortfarande. Helvete. Skicka någonstans i Premier League, för helvete. Skicka vägen. Helvete. Alltså hur han gjorde en tunden sen la den i krysset, han är helt sjukt i huvudet. Vad är det för mål? Allvarligt. Vilket jävla mål av Alexander Isak. Alltså helt otroligt. Jag är så jävla glad. Och jag tycker om Isak så jävla mycket. Ja, det är fantastiskt. Vilka avslut. Det är världsklass. Och så Luleå Hockey på det.